Nej, men god dag och hej och hjärtligt välkommen till den här kursen som heter Tillämpad webbutveckling, eller TWE200 som vi brukar slänga oss med i branschen. Jag heter Christian och tillsammans med mina kära vänner och kollegor Ulrika, Stefan och Patrik, vi fyra ska göra det bästa vi kan för att se till att du lär dig så mycket som möjligt av den här kursen. Så jag tänkte nu spendera lite tid med att prata om vad det här är för någon kurs egentligen. Tillämpad webbutveckling är lite grann som gesällprovet för er efter att ha studerat här på skolan ett år och lärt er massvis om webbutveckling och sådär. Det här är den sista kursen där ni helt enkelt får visa oss och er själva vad är det för någonting som ni faktiskt har lärt er. Ni ska inte bara tillämpa saker som ni redan kan, för det här är ju en kurs också, så ni ska bygga vidare på det som ni har lärt er och komma liksom ett steg längre. Inte bara tillämpa det som ni kan, utan ni ska lära er något nytt också. Vi vill att ni får en liten inblick i hur det är att arbeta i webbranschen för att få ett litet smakprov på hur är det här arbetet egentligen, och det är lite det som ni ska göra i den här kursen. I den här kursen så ska ni göra ett projekt, och vad det är för ett projekt, ja, det bestämmer ni helt själva faktiskt. Vi ser väldigt gärna att ni gör projektet mot någon extern part. Man lär sig så hemskt mycket mer av att jobba just mot en extern part kontra att sitta och hitta på saker och ting själva, så att säga. Hittar man ingen att göra det mot, så att säga, så löser det sig ändå. Men helst så ser vi att det är någon annan som ni liksom jobbar mot. Man får ut mer av kursen på det sättet. Det ni då gör i kursen, det måste inte vara något jättestort. Det måste inte vara något gigantiskt projekt som ni tar från start till mål. Absolut inte. Det behöver inte vara någon jättestor grej. Vad det är för någon grej ni gör, ja, det är också ganska fritt. Jädra vad fritt det var på den här kursen. Ni ska göra någonting som är inom ämne inom utbildningens område, det vill säga ni ska göra någonting inom webb helt enkelt. Sen kan det vara många olika saker som lyftes, som ryms liksom i den lådan. Det kan vara så att ni vill fördjupa er inom HTML och CSS. Kanske är det WordPress som ni är sugna på att lära er. Kanske vill ni bygga någonting med React eller Vue eller vad vet jag. Vad för någonting som ni väljer att göra i den här kursen är ganska öppet faktiskt. Ni bestämmer lite grann själva vad det är för någonting som ni vill göra. Kan det vara så kanske att det var någonting som ni hade hoppats på att få lära er i utbildningen, men det var inte med? Det kanske låter som en idé att göra något sånt där då. Det här är en tid att specialisera sig för er. Ni får välja något och helt enkelt bara köra på det spåret. Skulle det vara så att ni har någon jätteunik idé och ingen uppdragsgivare vill ha det där, så då får ni välja. Vill ni köra på uppdragsgivarens linje och göra något mer, vad man säger, något som ni är mer bekanta med, eller vill ni lära er något ännu ytterligare till utbildningen, så kan ni göra det. Valet är ert. Men som sagt, extern uppdragsgivare är alltid en bra sak att ha med sig. Kursen består som sagt av ett enda stort arbete. Det är inte massa små inlämningar och sådana saker, utan det är ett stort arbete som ni ska göra.
Vad det gäller inlämningarna i den här kursen så naturligtvis när kursen är färdig så ska ni lämna in det som ni har gjort. Men på vägen till att ni är färdiga så har vi någonting som vi kallar för veckorapporter som vi vill att ni gör. En veckorapport lämnar ni in en gång i veckan. Eftersom kursen går på halvfart så blir det varannan vecka. Det finns i schemat. Jag vill att ni då lämnar in en veckorapport som innehåller lite reflektioner från er sida. Jag vill kunna se lite grann vad det är ni jobbar med, hur det har gått för er, hur långt ni har kommit, har det varit problematiskt, saker som har gått bättre än ni trodde. Har ni gjort någon designskiss eller någonting? Skicka in sånt där i era veckorapporter. Längden på de här veckorapporterna, någonstans mellan en halv sida och en sida. Inte så mycket mer i alla fall. Jag vill bara helt enkelt veta, hur är läget med er? Vi kommer ju inte att träffa er kanske, så... Och den här gången, till skillnad från alla andra gånger, så är det, håller vi er inte i handen och följer med er hela vägen. Så jag vill gärna ha in de här veckorapporterna för att helt enkelt kolla av hur är läget med just dig just den här tiden på kursen. Någonstans mellan en halv och en sida, ungefär där. Jag har, om jag inte minns helt fel, så Canvas är satt. Sagt att bara tillåta textinmatningar, så vill ni bara skriva av er i textform så funkar det jättebra. Skulle det vara så att ni vill lämna in någon personas eller något, vad ska man säga, grafiskt, någonting som inte kan representeras i just text, så kasta ihop en, vad heter det? Share note eller vad heter det? Ja, jag har glömt vad det heter. Microsoft, ni vet, det där som vi har här på jobbet, de har en sån här webbaserad Word helt enkelt, så skriv av er i denna webbaserade Worden och skicka en länken till det eller något sånt där, så att vi får se det i alla fall. Det är nästan bara det vi vill faktiskt. Slutligen i den här kursen då, så ska ni ju göra ett fördjupningsarbete. Det är någonting som är ett större projekt som ni jobbar med under hela kursens gång. Vad det är som sagt som ni väljer att göra, det är ju valfritt. Jag sa det förut också, att någonting inom webbområdet, gräva dike, liksom, det kan vi inte göra på den här kursen. Någonting inom webbområdet, det kan vara HTML, CSS, WordPress, Vue, vad som helst. Liksom. När ni gör det här så kan det ju mycket väl vara så att lärarna, alltså vi kan inte allt om det där. Om ni väljer att fördjupa er inom, säg WordPress exempelvis, så jo, då kan nog vi lärare det där. Men om ni väljer något annat, om ni vill fördjupa er inom ett annat CMS, Drupal eller någonting, det kanske inte vi lärare kan så hemskt mycket om. Handledningar och sånt där, det kommer snarare i sådana fall att bli att hjälpa dig att hitta information om vad det är för någonting som du vill göra. Mycket av webbranschen handlar ju om nya grejer, så vi lärare, vi har absolut inte svaret på allting. Mycket av arbetet i branschen går ju ut på att lära sig det man behöver och kunna för att lösa en viss uppgift, så det är någonting också som ni får träna på i den här kursen, att hitta information, inte bara luta er tillbaka i soffan och titta på våra filmer. Gud vad härligt. Vad ska vi säga mer? Skolans profil, vår profil som vi jobbar med, är ju arbetsintegrerat lärande. Och den här kursen är ett strålande tillfälle på när vi använder oss av arbetsintegrerat lärare. Vi ser absolut helst att ni har en uppdragsgivare som ni jobbar emot. Och... på det sättet så blir det ju en form av arbetsintegrerat lärande, tycker vi. Mycket av handledningarna i kursen handlar ju om att hjälpa er att ta reda på informationen. Vi kanske inte alltid kan säga klicka där eller skriv in det här så blir det bra. Utan det handlar väldigt mycket från våran sida om att
hjälpa er att hitta information helt enkelt. Att hjälpa er och styra er lite åt rätt håll snarare än vad ni ska klicka på liksom. Sånt vet vi inte om allting. Vi vet ganska lite faktiskt, vi lärare på den här kursen. Okej, de andra vet mer, men ja, för egen del i alla fall så. Nog om det. Klienter som ni jobbar emot, uppdragsgivare, de skaffar ni själva. Det är inte så att vi har någon lista över de här 19 företagen vill ha någon som gör något jobb åt dem. Så ni löser det där själva med uppdragsgivare. Det brukar faktiskt lösa sig ganska bra, hör och häpna. Är ni listiga så kanske ni hör redan nu i början med folk som ni känner eller så. Alla vill väl ha en sajt för någonting. Skulle det vara så att ni är med i Knypplingsförbundet någonstans så kan ni ju faktiskt göra en sida åt dem vare sig de vet eller inte. Liksom. Man kan alltid hitta på någonting, men en riktig uppdragsgivare är alltid det bästa så att säga. Alla vi lärare på den här kursen har jobbat inom den här webbranschen. Så vi kan nog hjälpa till med ganska mycket när jag tänker efter. Vi vet nog en del saker. Kanske inte alltid kan svara på frågan vad ska man skriva i den här rutan eller vad ska man skriva i det här programmet. Men vi kan hjälpa er i alla fall att hitta informationen som ni behöver. En annan stor uppgift som vi lärare har på den här kursen är att erbjuda snuttefiltar och tröstkramar till er allihopa. När vi får höra klassiker som till exempel jag får inte tag på min uppdragsgivare eller andra klassiker som min uppdragsgivare vill att jag ska uppfinna hela jädra världen och det hinner jag aldrig, eller ja, min uppdragsgivare sa att han skulle mejla bilder för 2 veckor sedan och jag har inte hört ett pip och han är i Spanien på semester nu. Vi har hört alla de här valsarna 100 gånger och förhoppningsvis så har vi en snuttefilt just för dig och det tillfället. Ert uppdrag i den här kursen blir lite grann att hitta fram till lösningen på ett problem, lite grann som man hade gjort när man jobbar med det. Att på ett yrkesmässigt sätt ta sig från start till mål med en viss uppgift. När ni väl börjar att jobba inom webbområdet så kommer ju inte läraren att finnas riktigt där bredvid er och hjälpa till hela tiden. Så den här kursen är lite som ett mellanting mellan skolan och arbetslivet. Vi finns där att svara på frågor om det är någonting som går fel. Men det här är en liten, vad ska man säga, som ett halfway house till arbetslivet ungefär. Och det kan vara lite konstigt i den här kursen att ni själva får välja vad kursen handlar om. I många andra program så har man ju ett examensarbete och i examensarbetet så väljer man ju vad kursen ska handla om. Vi har ju inget riktigt examensarbete på den här kursen så den här kursen blir närmast till hands så att säga. Det är som sagt ni som bestämmer själva vad den här kursen kommer att handla om. Det är väldigt mycket eget arbete som ni förstår på den här kursen. Väldigt lite material. Vi har ett par stycken små kortare intervjuer med gamla studenter som är underlaget i den här kursen. Eller som kan ge er en liten inblick i alla fall i att arbeta i yrkeslivet. Men utöver det så är det väldigt mycket eget arbete. Ni själva söker upp den informationen som du behöver. Det här filmerna som vi lägger ut den handlar mer om vad ska man säga branschen i stort mer än om någon specifik pryl. Det är några intervjuer vi har gjort med gamla studenter helt enkelt. Ni är trots detta icke luftlandsatta på den här kursen. Vi lärare, vi har kurshäng precis som vanligt. Tiderna hittar du schemat på Canvas. På Canvas finns även diskussionsforum där du kan prata av dig och stötta
detta och allt sånt där. Vi vill ha in en liten beskrivning i början av kursen, vad det är för någonting som du har tänkt att göra. Så när du har hört det här så börja fundera på vad är det du vill göra. Släng ut lite fiskenät och kolla om du hittar någon uppdragsgivare att jobba emot. Och om du inte gör det så kan du alltid hitta på någonting själv att jobba. Men som sagt, uppdragsgivare rekommenderar vi den här kursen. Vi har haft den här kursen många gånger och vi har märkt att det är alltid bra att ha någon extern part att göra saker och ting med eller mot, beroende på hur bra det går. Det finns jättemånga saker som vi har lärt er i kurserna som jag har haft. Men det finns jättemånga saker som vi omöjligen ens kunde komma på skulle behövas. Och sådana saker kommer oftast ifrån en uppdragsgivare. Så en dimension till på den här kursen blir att göra den mot en uppdragsgivare. Det brukar bli bättre, har jag märkt. Avrundningsvis vill jag väl bara ge er ett litet tips. På den här kursen, ta inte vatten över huvudet. Sätt inte ribban på månen och slit hjärnet för att komma dit. Sänk hellre ribban lite grann så att du själv får tid att reflektera över alla problem du har ställts inför. Alla olika lösningar som fanns på problemet och reflektera lite grann över den lösningen du slutligen valde. Reflektionen står inte i kursplanen på den här kursen, så vitt jag vet i alla fall. Men reflektionen skulle jag säga är en definitiv del av den här kursen. Så sätt ribban lite lägre än vad du vet att du klarar. Och så ger du dig själv den här tiden att fundera lite grann. Det här är som sagt sista kursen du läser här, så det borde finnas lite tid för reflektion också. Nu får det räcka. Jag, Patrik, Stefan och Ulrika hoppas att ni får en jättebra tid på den här kursen och att den blir mycket lärorik för dig. Ha det nu så gott och börja fundera på vad du har lust att spendera din tid med i den här kursen. Hej på svejsen!